Magnus och Mats Djuse och för lärlingarna som kör i det här loppet så är det ju stort att bara få vara med på Elitloppsdagen och kolla in till Elitloppets final. Vilken bedrift. Då tar vi oss an V75-4, kort distans och ungdomseliten är på gång. Strax är de samlade bakom bilen. Ekipagen har nu 100 meter kvar till start. Galopp för 6 Amor Nero Rock. Öppnar snabbast gör 4 Dark Roadster. På dennes utsida 7 Ljus Enkel. Där bakom ett Big Shot, 2 Dynamite Light, en bit i tredje, 5 Bold Eagle. Ur svängen främst 4 Dark Roadster, där bakom 7 Usain Tull. Ytterligare en bit ner till tredje som är ett Big Shot. Och till de första 5, vi har passerat 500 gör det på tiden 06,5. Ett Big Shot, 2 Dynamite Light, det finns där i andra. Vi har 5 The Bowl Eagle, 12 Melby Hoffa i tredje. Den som anför här med 900 meter till mål där, 4 Dark Roadster. Tittar vi en bit ner i tredje in, 9 Frodo S. Har vi galopp för 12 Melby Hoffa. Tredje ute just nu för 2 Dynamite Light, sedan 3 Namangabo. 10 Upper Face, med i klungan 11 Showtime Jack Flower. Då kommer ledande 4 Dark Roadster upp till varvning. Kilometertiden 9,7. I ryggen följer 7 Usain Tull. 5 The Bowl Eagle i andra spår jobbar där i tredje. Gör 10 Upper Face, 11 Showtime med Jack Flower. Ekipagen med 400 meter till mål. Vi har 4 Dark Roadster i ledningen. I ryggen skuggar 7 Usain Tull. Sedan har det blivit en bit ner till övriga konkurrenter. 9 Frodo S just nu tredje. Då är ledande 4 Dark Roadster i upploppets början. 4 Dark Roadster, 7 Usain Tull är i närkamp här med 100 jämt till mål. 4 Dark Roadster eller 7 Usain Tull, sida vid sida är vi här i vårt mål. 7 Usain Tull. Dark Roadster faller med flaggan i topp. Första 500 metrarna 1.06,5 var det så, Stefan? Ja. Man varvade på under 10 och Dark Roadster blev ändå 2. Men Usain Tull kunde man inte stå emot och Christian Krakiolo vinner ungdomseliten. Ja, det är jättekul och han fick ju ett smaskigt lopp i ryggen på den hårdragande 4 Dark Roadster och de två lämnar ju faktiskt fältet och var mycket, mycket bra. Båda två gjorde ju fantastiskt fina prestationer. Och den som vann profiterar ju då på att han fick gå i ryggen. Så att, snyggt och kul att se vad segertiden blev, för att jag tror att de hade tempot upp. 0-9-8, Stefan. Oj. 0-9-8. Ja, det är bra. Christian Krakiolo, duktig driver. Ja, det är nog det fortast han har kört, det skulle jag tro. Visst tror vi inte. Usain Tull, lösningen alltså, och skrällen är faktum. Usain Tull och Christian Krakiolo vinner vid 75-4. Härligt lopp. Ja, han visade formen den senaste starten och 3 V75 och även favoriten galopperar från början och han laddade iväg den första biten på ner i rygg på en väldigt tappad 4 Dark Roadster och trots den tuffa upplevelsen 6,5 så var det ju Usain Tull och Dr. Bruce som stred in mot mål. Vad hände då med favoriten Amor Nero Rock? Ja, frågan är om han blev lite... Ja, det var hände. Han ger upp huvudet och då var det, fanns det inte en chans att få honom att lugna ner sig. Ja. Han slår ihop direkt där och sen är han för taggad så att... ja, där gick hans chanser att vinna lopp. Ja, det blev fartfyllt ändå. Ja, i den yttre och Dark Roadster tog då chansen när favoriten galopperade och som klockade.
veckan, Eskil, du hade... Ja, det var oerhört snabbt. 6,5 första 500 och jämför med Elitloppet, det var någon körning alls. Trots det så är de vänsterna som har en duell i upploppet ner och det är plusbetyg till ettan och tvåan loppet. Vi kan gå ner till Matteus. Han har Andreas Lövdahl vid sin sida. Det blev galopp för stor favoriten i V75-4. Ja, det blev ju det. 16-10 spelades han till innan det var klart här. Den klara favoriten Amor Nero Rock som gör bort sig direkt här, Andreas. Megalopp, ja. Vad säger du om startgaloppen? Jag vet inte vad jag ska säga. Det är jättetråkigt. Hur upplever du galoppen då? Han är lite slashkänslig på väg upp till bilen och liksom klarar han av. Ta in lite i vingen och som kommer hästa bredvid som taggar till lite grann. Så, jag har ingen bättre förklaring än så. Kände du att du hade kunnat gjort något annorlunda eller? Det är klart man kunde gjort mycket annorlunda. Det finns ju alltid något sånt. Inget som jag kan komma på just nu. Du verkar otroligt nedslagen. Ja, allt annat vore konstigt kan jag tycka. Ja, så är det. Tack.